I min förra video så visade jag hur kovalent bindning fungerar. Och tänk om det bara var så enkelt att det var kovalent bindning och sen var det inget mer. Men det finns varianter utav kovalent bindning också och det ska vi titta på just nu. Nu kommer det nämligen att handla om polär kovalent bindning. Och då ska jag börja med att föra in begreppet elektronegativitet. Och det betyder att olika atomer drar till sig elektroner olika mycket. Och ju mer elektronegativt ett ämne är, desto mer drar det till sig elektroner. Men vad är då elektronegativitet och hur, hur funkar den, hur uppstår den? Jo, då ska vi ta och jämföra två stycken olika atomer. Jag börjar med att rita upp natriumatomen här. Natrium, det råkar jag veta att den har atomnummer 11, så därför har den också 11 stycken protoner i sin kärna. Och sen har den 11 stycken elektroner som ska fördelas. Det kan man ju rita upp så här som jag gör nu. Jag kan också förenkla lite grann och säga så här. Jag har två stycken elektroner i K-skalet, åtta stycken elektroner i L-skalet och en liten elektron i M-skalet. Om vi nu ska ta och titta på hur mycket laddning, hur mycket plusladdning den där ensamma elektronen där uppe känner av, så ska vi ta om vi tar och liksom, jämför här. Ser hur mycket laddning har vi här? Jag har ju 11 plus och så har vi 10 minus. Det blir sammanlagt då 1 plus. Så den elektronen där, den känner bara av ett enda plus. Den känner av kärnladdningen ganska lite. Ska vi ta och jämföra med fluoratomen? där råkar jag veta att den har atomnummer 9, alltså 9 stycken protoner i kärnan. Och så skriver jag här att det är två stycken elektroner i K-skalet och sju stycken elektroner i L-skalet. Om vi tittar på de här nu, laddningarna, så sammanlagt är ju detta 7+. plus. Så det betyder att de här valenselektronerna, de känner av ganska mycket av den positiva kärnladdningen. Och fluoratomen blir därför mera elektronegativ. Den drar gärna till sig mer utav elektronerna. Vi jämför då natrium och fluoratomen så här. Och det här är nu en bild som jag tycker att du kan rita av i, din, eh, i dina anteckningar också. Och vi kan skriva att fluor är mera elektronegativt än natrium. Och då ska vi ta och titta mera. Jag skriver upp det här också om just vad elektronegativitet är för någonting. Att ju mer valenselektronerna känner av kärnladdningen, desto högre elektronegativitet har ämnet. Då kan vi faktiskt ta och titta på periodiska systemet här. Fluor, det har vi ju här uppe till höger i det periodiska systemet, medan natrium har vi här till Vänster. Och faktiskt är det så att de mest elektronegativa ämnena, de ämnen som gärna alltså drar till sig elektroner, de har vi här uppe till höger i det periodiska systemet. Det är kväve, det är syre, det är fluor och det är klor som är de allra mest elektronegativa ämnena. Ädelgaserna här, de räknar jag inte med nu för de reagerar ju helst inte med någonting alls så de kan vi lämna därhen helt och hållet just nu. Vi kan då ta och titta lite grann på elektronegativitetsvärden som man har tagit fram. Man har jämfört olika ämnen med varandra och tagit fram ett slags index för hur pass elektronegativa de olika ämnena är. Det här är ju inte någon tabell överhuvudtaget som du måste lära dig utan till. Men jag vill att du ska notera det som är här. Att vi har fluor här uppe, har en elektronegativitet på 4,0. Och tittar vi till exempel på alkalimetallerna har så här de här så har de ju väldigt låga elektronegativitetsvärden. Det är till och med så att man ibland kallar dem för att de är elektropositiva. Vi kan också faktiskt notera hur det är, ja, dels med atomradien precis som står här uppe till höger i en period som minskar atomradien, radien. det har jag ju pratat om i en tidigare video också. Men det är också så att joniseringsenergin ökar ju längre till höger vi kommer. Det betyder att man måste tillsätta mer och mer energi för att ta bort en elektron från det yttersta skalet. Och det är också så att elektronegativiteten ökar ju längre till höger vi kommer i en period. Det är i alla fall grundregeln. Ska vi ta och titta på, se om du kan komma ihåg nu till lite längre fram i videon. Klor här har en elektronegativitet på 3,0 natrium på 0,9 och väte på 2,1. Vi ska ta och titta på lite exempel här. Eh, hur bindningen påverkas nu? Ja, om vi har två stycken atomer med precis samma elektronegativitet, ja, då blir det så att bindningen blir fullständigt kovalent. För de två atomerna, de drar ju exakt lika mycket elektronerna. Så bindningen kommer vara precis så som jag gick igenom tidigare, fullständigt kovalent. De delar helt och hållet lika på elektronerna i bindningen. Men om vi har två atomer med olika elektronegativitet, ja då kommer den ena atomen att dra till sig mera utav elektronerna så att laddningen förskjuts och bindningen blir då vad man kallar för polärt kovalent. Och om elektronegativiteten, skillnaden i elektronegativiteten mellan de två ämnena är tillräckligt stor så blir det till och med en jonbindning. Men det är alltså en glidande skala där faktiskt. Då tittar vi på klormolekylen här, Cl2. Och nu skriver jag strukturformen för klormolekylen här, Cl. Och så har vi en elektronparbindning där, det är det strecket betyder. Och sen kloratom till. Och ska vi jämföra lite elektronegativitetsvärden här. Klor, som jag sa tidigare, har ett elektronegativitetsvärde på 3,0. Den andra kloratomen har ju det också. Så att skillnaden i elektronegativitet här Delta kallar vi den för. Den blir lika med noll. Fullständigt kovalent bindning, alltså. Men tar vi titta tittar på ett sådant ämne som väteklorid, HCl, så ska vi se hur det ser ut. Här har vi då en väteatom förstås. Vi har en elektronparbindning eller enkelbindning här och så en Cl, en kloratom här. Klor har en elektronegativitet på 3,0 och väte har en på 2,1. Skillnaden där, delta, den blir 0,9. Och då blir det så att den här Bindningen, den kommer att vara polärt kovalent. Och vad betyder det då? Jo, det betyder att kloratomen här, den drar till sig lite mer utav elektronerna i bindningen. Så jag skriver här ett litet delta. Här har vi ett stort delta. Jag skriver ett litet delta minus, just för att visa att här blivit lite mer negativt laddad. Och det betyder förstås att här borta på vätesidan så blir det lite mer positivt laddat. Så jag skriver ett delta plus där. Och när vi då har en molekyl som är lite mera minusladdad på ena sidan här borta och lite mera plusladdad på andra sidan här, då får vi en molekyl som kallas för en dipol. Väteklorid är en dipol. Ungefär, man kan jämföra med en stavmagnet till exempel som har en nordpol och en sydpol. Ungefär på ett liknande sätt fungerar det med en molekyl i det här fallet som är en dipol. Fast här har vi då en elektrisk laddningsförskjutning, den blir lite mera minusladdad ena än den och lite mer plusladdad i den andra ändan. En eh, molekyl, eller inte en molekyl egentligen, men ett ämne som natriumklorid, hur funkar det då? Ja, vi tittar på elektronegativitetsvärdena och jämför där också. Klor har som sagt en elektronegativitet på 3,0, natrium på 0,9. Skillnaden där blir 2,1 och den skillnaden är så stor så att det här räknar vi som att det här är en jonbindning som är mellan de här två, ja, jonerna blir det ju då. Hur ska man nu veta vilket som är vilket? Jo, jag har en liten tabell här. Skillnaden, det vill säga delta i elektronegativitet. Om det nu är så att man har en skillnad i elektronegativitet på någonstans från och med 0,0 till 0,9 här, då säger man att bindningen är rent kovalent till svagt polärt kovalent. Och det är liksom svagt så att det inte räknas nästan. Men är den då skillnaden från och med 0,9 upp till 1,8, då säger man just att bindningen är polärt kovalent. Och är skillnaden i elektronegativitet lika med eller mer än 1,8, ja då talar vi om att här har vi en jonbindning faktiskt mellan de två atomslagen.